Ich hatte dich übrigens so immer noch Kummer, wie wisst ihr jetzt? Nix. Film. Grüß dich. Wie war ich? Mein Name ist Gwennis. So ist der Herr. Ryktet säger att Ingvar och en som heter Finn har stulit en väska från greven. Greven? Vad tänker du då? Du skulle aldrig kunna döda någon. Fan! Hur sliten har man?